Där är matchen igång. Och Sandviken inleder. Sandviken med nya tränare Magnus Muren också, som ju tränade Villa så sent som förra säsongen. Lite speciell match för honom naturligtvis. Har ju verkligen kommit in och gjort avtryck i Villa. Det är en riktig felpassning direkt här av Hannes Edlund till Esplund. Fel kill och Evol. Och det är friläge direkt här och det är mål! Axel Ekholm gör mål direkt på felpass. Efter felpass i Saik. Här ska vi se repris på detta. Kommer alldeles strax här. Och så vi gör den sådär då helt enkelt. Fin passning där också av Esplund. Och 1-0 till Villa. Det händer grejer direkt i matchinledningen verkligen. Och spelet igång igen. Sandviken. Ska se här, ta bort. Den är fris bara. Sådär, ursäkta att bilden försvann lite grann. Släpper. Då är det. Fint anfall fram till straffområdeslinjen i alla fall av Villa där. Jesper Eriksson inte hittar fram med sin fastning som han ville. Berlin trampar upp, släpper ut till vänster. Sykes snurrar lite på offensiv från halva. Utan att komma någon riktig stans. Oj, så är jag där, så blir det en suverän passning till Kristoffer Edlund som gör 1-1. Här ska ni få se. Väldigt fin boll där genom försvaret. Här kan ni se, titta. Mycket läckert. 1-1 alltså, säger vi. Från Relitahallen efter, ja, jag har inte ens spelat 7 minuter faktiskt. Spelet igång igen då, det är den här underhållande starten som man kanske kan förvänta sig av de här två lagen när de möts. Även om det är ganska slarvigt också inledningsvis med lite felpass på fel ställen så att säga. Har vi ett frislag här till Sandviken, om vi ser här Daniel Berlin är tillbaka i spel också. Och inspel kommer utan att det resulterar. Björling här med mycket yta, bra. Släpp ut till Axel Ekholm som inte överlistar Joel Othén där. Sack med boll. Fint. Spelat ut till, oj oj oj. Mycket klass. I det anfallet och i det målet när Sävström sätter upp väldigt fint till Kristoffer Edlund som inte gör några fel alls i det avslutet. Repris kommer här alldeles inom kort. Här ska ni få reprisen. Kolla när Sävström sätter ner den fint till Edlund som tar med farten och sätter den lågt. Hög klass på den. Och det är alltså Edlund som gör ja, mål igen. Det är hattrick på Edlund. Efter 53 minuter och då är det rätt resultat på tavlan också. Som ni ser i bild.
Sävström får genombrott. Oj, oj, vilken aktion av Sävström som åker igenom hela Villa, men han sätter inte dit bollen. Och det hade ju varit ett fantastiskt fint anfall. Eller ja, det var det, men det hade varit pricken över iet med ett mål där för Sävström såklart. Vi ska titta på hörnan först innan vi tittar på någonting annat. Här kommer hörnan. Och det blir mål faktiskt på efterföljande hörna. Efter Erik Sävströms fina uppåkning. 4-1 i Sandviken alltså. Kan vi först titta på målet här. Här kommer alltså hörnan som leder till 4-1 för SAIK. Målskytt kan jag inte ge svar på ännu, men vi ska också titta på Sävströms läckra uppåkning. Vi kan titta på den direkt här som föranledde hörnan alltså. Titta här. Då så är vi igång igen. Hannes Edlund som blir målskytt där faktiskt på hörnan. Målet innebär 4-1 för SAIK och det är alltså Idel Edlund som gör mål, fast Kristoffer. Farliga dragningar av Henriksen. Mossberg blir förbannad. Men SAIK försvarar till slut bra ändå, men de blir förbannade av veteranen på Henriksen som inte släppte iväg bollen. Eller rättare sagt tappade bollen i ett ganska kritiskt läge. Axel Ekholm med matchens sista chans. Det blir inte mål och där är matchen alltså slut. Villa SAIK slutar 4-1 till Sandviken. Och det var väl faktiskt så att...